I juni så preskriberades åtalet mot en pedofilmisstänkt idrottstränare. Efter att sexbrottsåtalet lades ner har mannen nu valt att begära skadestånd skadestånd för lidande efter sitt dygn i häkte. Mannen som är i 50-årsåldern var misstänkt för grovt sexuellt utnyttjande mot en underårig flicka som han varit idrottstränare för. Flickan var 13 år när han enligt åtalet började utnyttja henne sexuellt 2002 och brotten pågick enligt polisutredningen fram till våren 2007. Mannen frihetsberövades i oktober 20 2016 men släpptes efter ett dygn. Sen dök han aldrig upp på rättegången i maj och polisen lyckades inte hitta honom innan brottmisstankarna preskriberades. Kammaråklagare Markus Hankilo säger till nyhetsbyrån Siren att omständigheterna pekar mot att mannen medvetet höll sig borta. Men nu har alltså den då pedofilmisstänkte mannen ansökt om skadestånd från justitiekanslen. Mannen kräver 3000 kronor för lidande efter frihetsbrövandet i fjol samt 60 kronor extra för resan hem från häktet.